Hej, välkomna till en helt ny video. Idag ska jag faktiskt testa Monster Hydro. Och den första är Tropical Thunder och den andra är Manic Melon. Men jag häller upp. Jag behöver en orange kula. Så här. Och ja, jag häller upp den. Det luktar apelsin. Testa den. Jag gillar inte apelsin så mycket så... Men det var faktiskt god för att ha apelsin som dag. Och energidryck 1-10. Det här är mer en sötare energidryck än de andra. De är mer kolsyriga och mer sådär. Men det här var en väldigt söt och god energidryck. Och det här var nästan som en fruktdryck. Men jag skulle ge 8,5 av 10. Nu tar jag Manic Melon. Och det förra, eftersom att den inte har någon kolsyra i sig. Så alltså den blir mer som en fruktdryck än en energidryck. Och men den här luktar speciellt. Jag vet inte hur jag ska förklara, men jag vet inte. Men de här har i alla fall 55 centiliter. Vilket också är ett väldigt konstigt mått. Testa den. Den här smakar ingenting. Den här är jättelite smak. Så den här är mycket mer smak. Men den här är lite smak. Så jag skulle ge 1-10. Nästan en 4. För att den inte har någon smak. De här två energidryckerna passar jag som tränare i 56 minuter, 47 sekunder och 3 millisekunder. Men... det här var allt för dagens video. Glöm inte att prenumerera, tumme upp och ha det bättre än en energidryckstub. Men innan vi slutar videon, när jag når 100 prenumeranter så kommer jag göra en video. Och det kan vara Sverige rekord. Så vi ses när vi ses. Bye.